Hej, Ulrika Hermansson heter jag och jag är projektledare för Let's Get Out. Ett projekt i friluftsfrämjandet där ungdomar med olika bakgrund introduceras till friluftsliv. Det här är andra året vi har samlat ungdomar från olika delar av Sverige i Idre under friluftsfrämjandets ledarvecka. Här har de genomfört en mängd olika aktiviteter och även gått en barnledarutbildning. Utmaningen vi nu står inför är att integrera ungdomarna i friluftsfrämjandets ordinarie aktiviteter samt stötta våra lokalavdelningar i deras arbete med att starta ny verksamhet. Jag ser framför mig att om ett antal år har vi etablerad verksamhet och nya ledare hos ett gäng lokalavdelningar runt om i landet. Det kommer vara en fantastisk grund för att få fler att upptäcka naturen och jag hoppas att ni vill vara med och göra det möjligt.